finns äventyr för alla små. Hoppa, klappa, dansa tills du blir glad och varm. Här finns Nanny och Jossi med varsin superarm. Hoppa, jag som är Jussi. Nanny sover där borta. Vilken tur att ni kom. Idag är det Nannys födelsedag. Kan ni hjälpa mig sjunga för Nanny? Toppen. Är ni med? Ett, två. Vi gratulerar, vi gratulerar, vi gratulerar våra Nanny idag. Hurra, hurra, hurra! Tårta! Vad fyller du då, Nanny? Vet inte. Kommer du inte ihåg? Nej. Nanny fyller 4 år, precis som alltid. Ah, just det. Vad händer idag? Vi ska ha kalas. Precis. Kan kompisarna komma på kalaset? Vilken bra idé! Vill ni komma på kalaset? Juhu! Kanon! Superbra! Men kan vi kolla på foto idag? Jag tänkte så här, Nanny. Idag så kan vi ju ta ett nytt foto och sätta in i fotoboken. Ja, ja, ja! Vilken bra idé, Jossi! Men om vi gör så här, om vi fixar till oss lite, så kan ju kompisarna komma på kalaset sen. Ja, vi ses snart. Toppen! Välkommen, kompisar! Ni ska också få en sån här cool hat. Vad fina ni blev! Jättekult! Kan vi leka nu, Jossi? Vad vill du leka, Nanny? Dansstopp, det är jättekul! Dansstopp, klart vi ska göra det! Ja! Och sådär! Kom, Nanny! Förklara för kompisarna hur det går till. När musiken är på, då dansar vi. Men när den stannar, fish! Då står vi still. Bra, Nanny! Så duktig du är. Så gör vi så här hela tiden. Nu fryser vi. Bra, Nanny! Så lyssnar jag på kroppen. Så roligt det är att dansa. Åh, hej! Stå still. Och rör mig som jag vill. Bra! Så duktiga kompisar. Duktiga ni är! Så kom och dansa. Så, jag kom och dansa. Åh, det svänger! Åh, frys! Hej! Jag fryskade lite. Jag fuskar aldrig, jag gungar hela kroppen. Snyggt, kompisar! Bra, Nanny! Så duktig du är! Kalas. Det är så roligt att dansa. Visst är det. Och ja. Så duktig du är på det, Nanny. Tack, du med. Fast nu börjar det faktiskt bli dags på vilodags. Jag är lite trött efter dansen. Tiden går fort när man har roligt. Men först... Sjunga hejdå sången! Precis! Ni kan sjunga med oss, kompisar. Är du redo, Nanny? Alltid redo! Ciao, hejdå, vi ses om ett tag. Tack för
att du var här. Jag är nöjd. Och jag är glad. Adjö farväl. Ha du nu så bra. Nanny och Jussi. Ser du en annan dag? Tack för idag. Hej då! Vi ses snart. I en koja i ett trä finns en annorlunda värld. Högt där uppe i det blå finns äventyr för alla.